Kina, Kodjo och Soran. Hej, hej på er. Välkomna upp till en ny vecka. God morgon! God morgon. Ja, det är detta glada gäng som ska ta er igenom måndagsmöra. Men alltså, idag är väl ändå den första officiella höstdagen, tycker jag. Ja, vädermässigt tänker du då. Ja, vakna upp, öppna dörren. Det är svart ute. Ja, och regnigt, och grått, slabbigt, trist, höstigt. Ja. Därför är det ju tur att vi tre glada gamänger sitter här vid mikrofonerna. Ja, det är tur. Jag undrar ifall folk tycker att det är härligt med att höra någon som är trött, eller tycker de att det är jobbigt. Är det någon som drar ner den, eller känner man att det är så jag också känner, vad skönt. Är det två gamänger? Nej. Finns det något som heter gameranger? Nej. Det är ett gammalt glatt ord. Det är så gammalt att Google inte vet vad det är. Oj, herregud. Men då får du förklara. Då tror jag du har stavat fel. Nej. Det är tre glada typer, kan man säga. Jag tror att man kan dela in dem i två. Ja. Helt ärligt. Okay. Jag tror att vissa blir så här, yes, lika. Och andra bara, hur fan kunde ni få det här jobbet? Ja, dra inte ner mig. Vet du hur jobbet är för mig varje dag? Ja. Jag lever mitt jävla liv. Gud, vi kanske borde ha en sån här, hej. Är inte det? Det är P4 är till för. Jo, det är det. Vi har stängt dörren. De vet vad de är till för. Ja, de vet. De vet att det är så de är. Okej, men vadå? Ska vi köra en pigg och glad omstart? Nej. Va? Nej. Det blir inga omstarter. Det bara är som det är. Det är bara att konstatera. Jag ville bara säga hej. Och så vill jag säga hej till Karro på Petri Nyhet. Hej på er. Hej! Hej! Pigg eller arg, höll jag på att säga. Men jag menar, pigg eller trött? Jag är ganska pigg faktiskt. Åh, gud, underbart att höra. Då kan du berätta lite grann om vad som kommer i nyheten under morgonen. Ja, nu i den första sändningen så om en ny dödsskjutning i södra Stockholm. Men vi börjar med kyrkovalet. Sverigedemokraterna fick nästan 6% av rösterna i kyrkovalet igår, och det är dubbelt så mycket som i förra valet. Precis som då blev Socialdemokraterna största parti med knappt 30% av rösterna, medan alla de borgerliga partierna backade, allt är enligt de preliminära siffrorna. Igår kväll blev en 25-årig man ihjälskjuten i Östberga i södra Stockholm, och det är andra skjutningen i det området på bara några dagar. I fredags sköts en 22-årig man ihjäl inte långt därifrån. Polisen kan inte säga om det finns någon koppling mellan de här två dödsskjutningarna. Över 700 arsenikförgiftade människor stämmer storbolaget Boliden. För 30 år sedan blev boende i byn Polygono i norra Chile förgiftade när Boliden dumpade gruslam från Skelleftehamn där. Och nu stäms alltså Boliden på 90 miljoner kronor, där skriver Dagens Nyheter. Boverkets förslag om att bygga fler studentbostäder genom att bygga mindre bostäder funkar inte. Det säger studentbostadsföretagen som har granskat Boverkets förslag. Mer om det på sverigeradio.se/p3nyheter och i vår sändning klockan 7, då är jag tillbaka. Men nu är morgonpasset. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.
Cities med Safe and Sound i morgonpasset i P3. Oklart vilken kanal det var. Ja, men jag tycker jag hör ett pipande ljud, men det kan vara i mitt öra, i apparaturen. Det, ja. Ska inte. It's in your head. Men, du har exakt klockslag på när du fick tinnitus i alla fall. Ja, åh. Jädra måndag. Så dålig. Hösten börjar, man får tinnitus. Hallå, tydligt hösttecken. Hör du, Soran, hur har du haft det i helgen? Jag har haft det så himla bra. Har du? Ja, jag har inte gjort något liksom. Ja, skönt. Hallå! Särskilt, jo, jag träffade dig, men jag fick också sluta träffa dig. Alltså, vad ja. Jobbig. Ja. Nej, jag blev superfull. Blev du? Ja, det händer. Jaha, kan du berätta lite mer om det? Soran. Nej, men det är slut. De är så himla gamla, Kodjo och hans jämlikar. Så det var halva svensexa-gänget från Berlin. Och jag bara, men kul, ska vi hitta på något? Jag är själv hemma. Ja. Och han bara, ja, kom hit. Okej, okay, så åker vi dit. Och sen så är vi kanske där en timme, så går vi och sätter oss på en bar. Är där typ en halvtimme, sen är alla för hans vänner, en har shorts, en har pyjamasbyxor. Två barfarsorna. Ja. Är det det? Åh, gud. Mm. Skulle jag sagt? Åh, har de pyjamasbyxor på sig ute? Det var en tvåbärspappa. Det var en tvåbärspappa som hade två pyjamasbyxor på sig. Fan vad säger jag? Jag hade inte tänkt att vi skulle gå någonstans. Och sen min andra kompis, jag vill inte. Krök. Alltså, ja. Det är så att de bara så här, vi har en filmkväll, så kommer jag och bara, kom, vi drar ut. Och de bara, vi sitter och festar, kom hit. Och så går jag dit, pyjamasbyxor. Vad är det hela? Fest. Det här är någon som är is living the dream. Ja, det är ju min dröm att kunna ha pyjamasbyxor på sig jämt. Han har det. Det gäller att gå in i rätt ordning så att man någonstans, och han är bland de största människorna jag känner, så att det var svårt att. Ja, okej. Okay. Man är så pass bar. Lång att man kommer aldrig till pyjamasbyxorna. Så innan det så tänkte jag lägga ut Kodjos nummer på Twitter. Ja, just det. Ja, blev han arg? Han fick den här han fick en blick som jag aldrig har sett förut. Allvar. Åh gud, allvarsblicken, den är läskig, för den finns nästan inte. Nej, exakt, så jag vågade inte. God, och då så la jag istället ut hans kompis nummer. Ja. Och så trodde de att det var han. Och sen så, för bakgrunden till historien var att hans utgångspunkt var Ali då. Så. Alis utgångspunkt var, vem bryr sig? Vem kommer höra av sig? Och varför skulle man göra det? Och jag var så, men det är klart man hör av sig, det är klart man är nyfiken. Så blev det en jättestor debatt och sen till slut... Så var det ute i 5 minuter och folk har förstört hans telefon nu. Ja. Men det är han värd. Ja, faktiskt. Och också så kom jag på att det var dumt, för att han är ganska knäpp, Ali. Och det är också så att nu tror folk... Vissa fick för sig att det var jag och vissa fick för sig att det var Kodjo. Mm-hmm. Och nu har han den makten. Så han svarar så här, jag hatar dig, pass, du dör. Betänksamt, Soran. Du lämnade ifrån dig din egen makt. Till en galning. Fast mest var det, jag sa ju att det är Kodjo. Så det är en del Soran, mycket del mig. Mm-hmm. Ja, exakt. Mm-hmm. Men mest, men bara Ali. Mm-hmm. Mm. Men sen gick vi till en bar och sen vi typ så här, du vet, vid 12. Så här, ja, men vi är trötta och alldeles för onyktra. Vi ska åka hem nu. Men va? Det här är ju bara... Oh, ja. Oh. Ja, men så är det ju sämst, var det. Att hänga med vuxna. Ja, småbarnsföräldrar. Exakt. Jag har ju ingen sån ursäkt. Men var du på samma linje? Ja, jag hade jobbat den dagen. Han skulle inte upp och jobba på lördagen. Uppe från 6:30 och... Nej, fan. Åh, roligt. Gud, jag förstår det fruktansvärt. Sämst. Jag förstår ju er också. Eller hur? Jättemycket. Det har varit en lång dag. Tack för att mig. Att vara uppe till 12 är ändå så här... Yes! Nej, alltså hade jag sovit på dagen... Och det är inte så, jag tycker att vi är typ i samma ålder ofta. Vet, tills vi går ut. Ja. Ja. Då bara, och jag älskar detta. Vad är klockan 10:45? God damn! Herregud, tack för mig! Slut på det här festen! Gud, vad roligt. Det är så underbart. Har du haft det bra då? Jag har haft jättebra. Gått och lagt dig i tid då? Ja, ganska. Ganska lagt mig i tid, faktiskt. Händer ingen så här, men du, det är ju din, var det här din första lördag? Det var min första lördag på riktigt, inskriven lördag ledig i schemat. Kom du av dig? Ja, men det kändes väldigt skönt. Tyvärr så förstördes min helg av någonting fruktansvärt. Mm. Din dotter? Nej. Det var det som var det naturliga upplägget. Nej, i fredags när jag kom hem från jobbet så fungerade varken tv eller internet. Åh, gud! Oh my god. Och då visade det sig att det var något som skulle... Den dagen hade vi fått ett brev om att vi ska stänga ner för att sätta på igen. Vilket var lite så här... Men jag bara, men de kommer sätta på det vid 5. Nej. Vad gjorde ni då? Fick panik. För jag har haft en sån kväll i mitt liv. Men vet du vad som hände? Nej. Det sattes inte på fredag kväll. Va? Inte på lördagen. Va? Inte igår. Åh, herregud. Jag har varit utan tv och internet hela helgen. Har du umgåtts med din familj hela helgen? Jag fick ju lov!
lov. Vi måste gå in mer på det här. Vi måste gå in mer på det här. Wow, det inte bra. Att du ens är här. Jag vet. Ja. Jag tror du borde ta ledigt. Kram alltså. Kapten Röd med In kommer ting. Hörrni ni, vi ska prata med Teresa nu. Teresa ifrån Karlskoga. God morgon. God morgon, god morgon. God morgon. Hur är det med dig idag? Jo, det är bara bra. Lite trött bara. Det är lite måndags. Du låter lite morgonmysig. Jaha, tack så mycket. Ja, tack. Du har varit uppe och värmt upp din röst, eller hur? Ja, exakt. Ja. Jag och Teresa är Twitterkompisar. Hon skrev det här till mig i natt. Jaså? Eller igår kväll. Har du varit uppe i natt och varit upp? Oj, oj, oj. Ja, jag är ju en nattuggla men fick vakna tidigt idag. Ja, just det. Ja, men du låter relativt pigg. Jo, men det är för att jag pratar med er. Ja, tackar. Ja, exakt. Hur har helgen varit då? Ganska lugn. Mm. Ganska, ja, vad betyder det? Det betyder att jag inte gör någonting. Du är inte från Karlskoga, eller hur? Nej. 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 Det är inte så. Vart är du ifrån då? Skåne. Ja, Lund. Ja, ser du Lund. Bra där, Soran. Ja. Vilket dialektöra. Asch. Jag skiljer från skånska från värmländska. Nej, Karlskoga är inte Värmland. Det är vid Örebro, va? Är det Värmland? Jo, det är nog lite Värmland. Det är lite Värmland. Ja, det är mycket. Det är oviktigt framförallt. Ja, det kanske man inte tycker man bor i Karlskoga. Men, jo, det men vad gör du för något i Karlskoga då? Jobbar. Ja, jag jobbar. Vad jobbar du med där du oftast vaknar klockan 10? Ja, jag är servitris. Ja, soft. Ja, ja. Ja. Ja, då kan man sova morgon. Herregud, vi har tvingat upp det tidigt idag alltså. Mm. Ja, det är lite vår grej. Hör du, Teresa, du har skrivit om din kompis Kajsa. Ja. Varför vill du önska en låt till henne? Jo, det är så att Kajsa går igenom en hel del nu. Jaha. Ja, en breakup. Oj, vad hon går igenom. Jag förstår. Och så har det varit lite med annat också. Ja. Och då har det varit en lång sommar, fast hon har klarat sig jävligt bra. Ja. Så då tänkte jag, nej, nu jävlar ska hon få en låt av mig. Ja, gullig du är. Sitter Kajsa och lyssnar, eller? Ja, hon bor i London. Aha. Hon är ju en timme
tidigare. Ja. Oj, jag har tvingat upp henne ja, det är bra. Att gå upp. Vad överraskad kanske ska bli när nästa önskelåt är till hennes du. Eller, ja, men exakt. Jag har tvingat upp henne så då måste hon få någonting. Men bor hon i London eller? Ja, just nu gör hon det. Men då är det supercool lugnt att hitta en ny människa. Engelsmän är superfula och tycker svenskar är otroligt vackra. Alltså. Ja, jag vet väl. Kul för Kajsa. Ja, she has the pick of the litter, så att säga. Som att springa under ett litet hunddagis och bara, no. It's so, because I'm... Ja, uppmuntrande. Hörru du skriver ju att Kajsa är som din syster. Du har tre systrar och hon är som din fjärde. Exakt. Det säger en del om er relation. Exakt. Den är underbar. Vi kan tjafsa lite, men sen så är det bra igen. Vi pratas konstant. Alltså är det någonting, bara okej, så vet du vad? Så är det. Härligt. Verkligen. Good times. Exakt. Vad ska hon få höra då? Är det här hennes låt? Det är vår låt. Ah, det är låt. Jag bodde i London ett tag. Mm. För länge sedan. Och då hade vi en uppringssignal som är den här låten. Ja, okay. Vi vaknade varje morgon till den. Vad roligt, för du har ju öppnat med, det kanske inte är den bästa önskelåten. Men det är min och världens bästa Kajsas låt. Ja, jag förstår. Vilken låt är det vi ska lyssna på? Sean Kingston med Beautiful Girl. Du, den kommer här för dig och Kajsa. Tack så mycket. Ha en fin dag. Tack detsamma. Hej då!
Sean Kingston med Beautiful Girls. För, eller så här var det, Teresa från Karlskoga önskade till sin bästa kompis Kajsa, kan man väl sammanfatta det med. Yep. Hon hade varit inne på vår hemsida sverigesradio.se/p3 och fyllt i önskeformuläret. Och det gick ju bra. Gör det eller dö. Så kan man ett enkelt göra hot på måndagsmorgonen. Mm. Det är väl inget fel med det? Vakna, nej, och det är någon som uppskattar det är Henrik. Han skrivit att håll denna trötta och lite smått griniga stämning vid liv. Jag känner mer och det är för många glada på mitt jobb. Och sen är det 6! Där kan ju vi vara en fin balans då om det är en massa munterjökar på jobbet. Som är det värsta som finns är övertrevliga människor. Ja, och överglada. Alltså, som är lite precis överdrivet pigga just på en måndagsmorgon och är lite kvittriga. Egentligen så är ju pigg överdrivet pigg på en måndag morgon. Ja, det är sant. De som säger tjena gubben / gumman, jätteprovocerande. Vem gör det? De övertrevliga och glada. Ja, det är faktiskt jättekonstigt. Tjena gubben / gumman. Nu slår det mig att något konstigt hände mig. Nu kommer en lekparkshistoria. Jag var ute med Juni i helgen. Och eftersom hon, att hon hade internet. Jag fick lov att vara ute och aktivera mig med mitt barn. Och så springer hon upp för så här rutschkanan och hon är ju själv fast det är massa andra barn där. Mm. Och så kommer hon upp till toppen och så tittar hon på en oskyldig stackars tjej och säger: "Jag vann, lilla vännen." God jul. Oj. Härska teknik också. For no reason. For no reason. Eller? Jag bara, oh, gud. Vad är det här? Snäpade hon med ett finger också? Ja, typ. Alltså, det var nära. Det var verkligen så här med den retrösten. Och jag bara, oh gud, jättepinsamt. Jag bara, nu går vi hem. Slutlekt. Vad gör man? Vad får det ifrån? Jag vet inte. Man springer och hoppas att hon följer efter. Det är därför det är bättre att bara sitta hemma med internet. För då händer inte sånt här. Ska inte umgås med folk. Jag vet hur jag är. Gud, hemskt. Fan vad coolt. Grattis Martina. Din dotra är lite dryg. Vart har hon fått det ifrån? Vet inte. Vad tror du? Ja, men hon har ju snappat upp det någonstans. Men hon måste väl ha snappat upp det från tvn mer. Ja, just det. När hon tittat Teletubbies, på det. De är såna jävla härskare alltså. Va? Lilla vännen. Blinky winky, you little fucker, I'ma slap you in the face. Yeah, that's right. Blinky winky, Teletubbies. Är det en låt eller? Ja, det är sån blinky winky la la. Den versionen finns säkert på YouTube också. Jag tänker mig. Douchey-tubbies. Men jag måste bara säga att jag tycker fortfarande, jag är skärrad över din historia och det låter som liksom det värsta som kan hända i Sverige i ett sånt här, du vet, vilket ilandsproblem. Problem. Ja, men det är inte ju så det. Här, jag har inte fått min bostad. Nej. Eller, nej. Men min dotter är otrevlig. Fy fan, vad jobbigt. Men alltså, jag tänker någon, men kanske går hon inte... Pratar du om internet nu? Ja. Inget internet, inget tv. Alltså, det är helt... man vill inte ens... Det är ingen bra på tv, det spelar ingen roll. Men det spelar ingen roll. Nej, det ska bara vara ingen roll. Och för min egen del, jag har alltid på tvn typ som ett sällskap. Ja. Alltså min tv står alltid på. Allas tv står alltid på. Ja, precis. Och den tystnaden som blir... När man inte känner när man av inte längre, strålningen i luften. Och, precis, och inte det här flimret. Ja. Alltså det gjorde mig så nervös. Jag var så apatisk bitvis. Och sen varvades det med fruktansvärd ilska. Så apatisk. Men alltså, det här är ju en sån där otippad Oscarsvinnardrama. Där ja, men det är fruktansvärt. 3 dagar också. Ja, men så här, och det är det den heter, 3 days, ja. Starring Martina Thun, based on a true story. Ja. Vi snackade om det förut. Någonstans eller inte ens based, a true story. Ja, precis, a true story. Och någonstans i mitten så är Juni dryg. Ja, precis. Går ut och smädar på andra barn. Och hon kommer fram till dig och vad jobbigt, lilla vännen. Hon lilla vännen till sin mamma. Man bara, vad fan? Ja, men det är sånt som sker när man tar bort internet och tv från folk. Men har ni fått tillbaka internet och tv? Nej, vi har ju inte det. Wow. Alltså, det som är det mest fruktansvärda. Det är typ dags att outa företaget. Eller hur? Ja, och bara, vet du vilka alltså vi ringer dem under nästa nyheter. Ja. Och så bara, jag förväntar mig under den här morgonen klockan 8 så måste det bara klick sättas på. Annars... Nej, då är jävla lilla vännen. Då är jävla lilla vännen.
Veronica Maggio med Sergels torg. Nu slår ju klockan 7 här, så då är det dags att plocka in Karo från Petri Nyheter. Nu är du inplockad, Karo. Jag är här. Där är du, då är det bara att köra. Ja, nu om att Sverigedemokraterna dubblade andelen röster i kyrkovalet och så om kritik mot Katy Perrys musikvideo. Petri. Men först om en ny dödsskjutning i södra Stockholm. Igår kväll blev en 25-årig man ihjälskjuten i Österberga. Och det andra i området på bara några dagar. I fredags sköts en 22-åring ihjäl inte långt därifrån. Boverkets förslag om att bygga fler studentbostäder genom att bygga mindre gör ingen skillnad. Där säger studentbostadsföretagen som har granskat förslagen. Martin Johansson är generalsekreterare. De påstår att med de här förändringarna som de föreslår så kan man bygga 20,5 kvadratmeter stora lägenheter. Men det är bara det att det kan man ju bygga idag. Man kan till och med bygga mindre än så idag också. I somras kom Boverket med en rapport som bland annat utredde hur det skulle bli lättare att bygga mindre studentlägenheter. Förslaget som togs emot och berömdes av bostadsminister Stefan Attefall skulle göra att det gick att bygga lägenheter med 25% mindre boyta än idag. Och då ger 20,5 kvadratmeter lägenhet som resultat. Det här kritiserar nu studentbostadsföretagen eftersom de menar att man redan kan bygga så litet idag. Och eftersom uträkningen är fel så försvinner också möjligheten till en förändring för unga som letar små och billiga studentlägenheter. Martin Johansson tycker att det är positivt att förslagen kom, men att det snarare är synd att det inte gör någon skillnad. Effekten av de förslag som Boverket föreslår är ju i princip obefintliga när det kommer till att krympa lägenhetsytor. Tvärt emot vad de själva påstår om. Och vad Boverket själva säger om det här hörde vi i Petra Nyheter senare idag. Reporter var Hugo Renéus. Utrikes. Frankrike står fast vid att det kan bli nödvändigt att gå in med militär i Syrien. Det sa president François Hollande i ett tv-tal igår. Och han sa också att det är ett stort steg att USA och Ryssland enats om att Syrien ska lämna över sina kemvapen. Alors d'abord, qu'est-ce qu'on doit penser de cet accord? Je considère que c'est une étape importante, mais ce n'est pas le point d'arrivée. Frankrikes president François Hollande upprepade att USA:s och Rysslands överenskommelse om att Syrien ska lämna över sina kemvapen är ett viktigt steg, men att den inte rycker undan hotet om en militär bestraffning av Syrien. Tvärtom, menade François Hollande, det militära alternativet måste stå kvar för att sätta press på den syriska regimen. Alice Petrén, Sydeuropa-korrespondent. Och som kyrkovalet, Sverigedemokraterna fick nästan 6% av rösterna i valet igår. Och det är dubbelt så mycket som i förra valet. Precis som då blev Socialdemokraterna största parti med knappt 30% av rösterna. Medan alla de borgerliga partierna backade. Allt det här enligt de preliminära siffrorna. Någon satte upp och tände eld på ett 2 meter högt träkors utanför en flyktingbostad i Ljusne i Söderhamn i lördags. Larmet kom vid 2-tiden på natten och polisen har ännu ingen misstänkt, skriver Söderhamnskuriren. Och som kritik mot Katy Perrys senaste hit. Det är djurrättsorganisationen PETA som inte gillar de vilda djuren i musikvideon till den här låten Roar. I videon ser Katy Perry djungeln och minglar med vilda djur som apor och elefanter. Och organisationen PETA säger att djur som tas in för att spela eller underhålla ofta blir stressade och oroliga och inte mår bra av det. Idag får södra Götaland molnigt väder och det kan komma regn. I norra Götaland en del solchanser. Svealand får växlande molnighet men över de nordöstra delarna mycket moln. Norrland får övervägande soligt eller växlande molnighet. Så nu fortsätter morgonpasset med Martina, Kodjo och Soran. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.